Nästa graferna visar hur priset i kronor på en vara har ändrats med tiden. X år. Ange linjärernas ekvationer på formen y är lika med kx plus m. Så ska vi titta. Den punkten, vad blir det? 2000. Så 2000. Så i A har vi m är lika med 2000. K är, om vi tar ett steg, ett två steg där. Nej, det är bara ett. Ett steg, alltså ett år. Och då den har ökat med 1000. Så det ska vara 1000 genom 1. Så har vi y är lika med 1000 x. Och därmed 2000. Jag skulle skriva på det sättet. B nu då, här är det. Vad blir det? 6000. Så m är lika med 6000. Den sjunker. Ska titta. Den sjunker på ett år. Så har vi negativ 2000. Och sen har vi 1 där då. Så har vi k är lika med negativ 2000. Jag pratar från 6000 till 4000, det är 2000. Genom 1, så har vi negativ 2000. Så har vi y är lika med negativ 2000 x. Och därmed 6000.